Ja, jag heter Stina Oskarsson och jag är regissör, dramatiker och fridebattör. Och ursprungligen kommer jag från Skellefteå och nu bor jag i Stockholm. Brukar du gå på museum? Ja, det gör jag ganska ofta. Vad går du för på museum? I Stockholm har jag en favoritplats och det är det Nya Fotografiska museet. Men det är där jag har köpt årskort. För att det är en sån fantastisk utsikt längst upp. Och då blir det så att då passar jag på att gå och se alla utställningar. Vilket är väldigt trevligt. Men sen var det faktiskt så att det år som det var fri entré på museerna i Stockholm så började jag gå väldigt, väldigt mycket mer. Och bara för det var som att jag kände för första gången att de här platserna är mina. Jag brukar gå på, förutom Fotografiska, så är jag ofta på Moderna museet, Millesgården och ibland på Magasin 3. Vilka föremål tycker du är viktigast på ett museum? Alltså jag tycker ju att det är mest fantastiskt att bli... Jag tittar mest på konst och inte så mycket på historiska museer och så. Och då är det ju fantastiskt att få lära känna en ny konstnär, ett nytt konstnärskap. Jag är inte så mycket för samlingar. Det blir liksom, jag vill se ett konstnärskap i taget. För det är lättare att liksom fördjupa sig, annars blir det alldeles för mycket intryck tycker jag. På framtiden, vilka konstnärer vill du se mer? Alltså det fina med museum tycker jag är att jag ska inte veta vad jag vill se. Alltså så här, att jag får se någonting som jag inte visste att jag trodde, alltså att jag skulle få se. Så, om man pratar konst. Men sen är det ju otroligt viktigt att man kommer ihåg att varje tid glömmer ju bort en massa. Jag menar, vi har ju lång tid i historien glömt bort alla kvinnliga konstnärer. Vi har glömt bort, liksom, jag undrar liksom, vilka blinda fläckar har vi idag? Vilka är det vi sorterar bort idag? De hoppas jag verkligen att någon duktig curator om 100 år plockar fram och hittar och säger, men hur kunde de glömma bort de här? Hur kunde de inte se dem? Alltså för någonstans så tycker jag att det är det viktigaste med museum, att alltså ska man berätta om historien måste man vara så medveten om att historien är ju så mycket mer. Och det är något som ständigt, alltså jag tänkte på det, jag läste tidningen häromdagen och då står det, eller följde liksom en hel vecka liksom följde nyhetsförmedlingen. Och så tänkte jag, så, om någon om 100 år skulle plocka upp de här tidningarna och försöka se vad som var viktigt. För då var det så att den absolut största nyheten, det var den här grottforskaren i Tyskland som hade suttit fast i en grotta. Och det var 748 experter från 5 länder som hade jobbat i 10 dagar för att få upp honom ur den där grottan. Och det var liksom huvudnyhet i alla medier, överallt. Och samtidigt så står det liksom som en liten notis att det är 1 miljon flyktingar i Irak. Och så tänker jag så här, det är någonting med perspektiven och det är någonting jag tror man måste ha med sig när man berättar historien, att den som väljer liksom berättelsen har en enorm makt att liksom för framtiden. Så att jag skulle vilja se att man hela tiden fick liksom, okej, det var länge, Sveriges historia var länge en historia om krig och kungar, och alltså komplettera den med mera berättelser så att man hela tiden liksom får en mer komplicerad historia, för den är ju aldrig så enkel som man tror. Finns det något så här favoritverk du har av någon konstnär? Ja, alltså första gången jag på allvar förstod att man kunde tycka om konst, det var när jag var och såg, då hade jag sett en recension i en tidning av Hilma af Klints utställning som då var på Liljevalchs i Stockholm. Och det var bara en liten, så dåligt pressfotografi i tidningen. Så jag måste gå och se den här utställningen. Jag visste ingenting om Hilma af Klint och hade liksom aldrig, för jag är inte uppvuxen liksom så nära konsten alls. Det var snarare lite konstigt att gå och titta på tavlor. Och jag kommer dit och blev helt såld. Alltså jag bara tittade på dem där. Sen åkte jag till och med till Paris och tittade på en utställning med Hilma af Klints konst. Och sen när det kom en samlingsutställning till Moderna museet för något år sedan så köpte jag ett årskort. Så jag var där flera gånger i veckan och tittade på den. Och det var så häftigt att kunna se att nej, men det här talar till mig. Så jag skulle nog säga Hilma af Klint. Och det kanske är mycket också för att det var den första som verkligen fick mig att se att men det går att hitta någonting i konsten. Okej, tack så jättemycket. Tack.